Hej och välkomna till episod 20 av Assassin's Creed Rogue. Och ja, som ni ser så är vi där, eller har vi kommit dit. Så nu ska vi, eller ja, nu ska vi i alla fall försöka lite, eller försöka. Vi ska ta oss till något annat ställe. Ska vi göra. Ja, där ja, då är vi klara med det här uppdraget i alla fall. Det är okej faktiskt. Okej, så. Okej, då ska vi gå till nästa uppdrag där. Och då får vi se vad det blir för någonting. Testa att åka hit. Nej, men kommer vi på att vi inte gör förresten. Vi går och vi seglar hit istället. Mm. Vi seglar runt så. Runt, jag tror att det är på någonstans. Jag vet inte om det är på ön. Men jag gissar på att det är andra sidan av ön där. Så va. Mhm. Ja, det är snart där. Okej. Så, vi är snart där. Jag är faktiskt lite exalterad hur vet du, slutet kommer att vara. Jag tror att vi är lite... jag tror faktiskt att vi är lite kvar. Alltså lite... Okej. Okej, jag måste till... Ja, nu måste jag till uppdrag här. Som är här, tror jag. Okej. Eller? Eller vad hände? Ja, okej. Det här är väl någonting vi tror att vi kan springa igenom, tror jag. Ja, jag trodde att det var någonting vi kunde springa. Tror jag faktiskt. Ja, självklart har vi två film det här. Oh, hej då. Så. Då tror jag vi får klättra upp här då. Klättra.
Så her kommer vi opp til havnen. Så der, nu ska vi göra uppdraget. Start the mission. Okay. Their late son was one of them. Master Johnson was furious. It was a risk, but I suspected you might have left your brothers behind. Colonel, my mystery. Urgent, listen up. Okej, är det där? Ska vi dit med båt eller? Vi får se. Hej. Vad sen? Ah, misstänkte inte att jag dödade han. Där är hans kompis. Vi ska tillbaka till det. Tillbaka till skeppet. Och först ska vi bara ta död på två. Så. Så där. Ska se om det är vi ska gå eller gå dit. Eller jag hoppas att det är framsidan och inte baksidan. Ja, så klart att kaptenen eller Okej, nu måste jag använda, använd nu. Han skadar mig inte alls. Kom igen, skynda dig. Ja, till och med såhär. Det har fan också. Så. Nu måste jag skynda mig till skeppet. Eller, skynda till skeppet. Nu vet jag inte vad jag snackar. Förlåt. Oj, nu låter ni mina soldater få vara, tack. Det skulle vara hemskt lyckligt. Eller, ja, att de inte kan försvara sig, det är det dummaste. De har ju pistol och allt. Så, kan jag få döda honom åt dig? Tack, det här ska du ha. Okej, vänta. En, vad hej då. Dö. Faktiskt. I'm afraid you won't make it out alive. I'm telling you, these conditions are these dogs.
Så ned flaggan. Victory is mine. Eller, victory is worth. Eller, det er vår seger. Spennende. Varsågod. Att jag hjälper. Yes. Nu ska jag tillbaka till skeppet. Och sen... ja, sen ska jag dit. Eller jag tror att jag ska tillbaka faktiskt. Ja, då seglar vi igen då. Okej, okay, nu, what? Okej, okay, det är som någon gubbe som står typ. Alltså, där berget typ. Måste tillbaka. Ja, jag tror vi ska tillbaka till den här snubben som vi gjorde uppdrag med, eller det här som vi startade uppdraget med, den här snubben tror jag att vi ska tillbaka till. Och säga att vi har lyckats att dräpa fienderna, de franska fienderna, som de är. Vi seglar hit, så seglar vi runt det istället. Okej, det där var visst ingen bra idé. Okej, okay, jag fattar inte varför jag har gjort det så. Jag kunde inte bara tagit andra vägen. Tagit bättre. Eller jag hade sparat tid, menar jag. Ja, som sagt, det är mycket, alltså man får segla hit och dit på vissa ställen, men jag tycker fortfarande att det är kul. Eller vi åker hit.
Jag kollar först om jag ska ens dit. Så. Där ja. Okej, vi går upp här. Så va. Och i hu. Så där rull. Kan vi gå dit oss? Run, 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 run away. Så här, ni måste skynda mig innan han vaknar upp. Ja, för jag måste rädda mina soldater och jag kan behöva mer som härna som pilar. Hold a moment.
Fan också. Alla fall, okej, där råkar jag synas lite i bild. Okej, nu ska jag rond två på att rädda dem där. Vänta lite, innan du gör någonting, vänta. Vänta lite. Nej men, kom här. Snälla, snälla. Nej, inte mörda nu. Man får vara försiktig när man mördar faktiskt. Fan också. Vänta det. Dö. Men i alla fall, vi syns i alla fall i nästa avsnitt i del eller episod 21, och då ska vi se vad som händer. Och ni får gärna trycka på gilla-knappen, ni får gärna prenumerera, och ni får gärna lämna kommentarer vad ni tyckte om det här. Och då hoppas jag i alla fall att vi ses i nästa avsnitt, så syns vi snart. Hej då mina gamers, ha det så bra, så syns vi snart. Hej då!